Åh oh, jävlar vad det här var. Det lökte. Det lökte mellan vingarna på min bild. Noll. Vadå noll? Jaha. Jag tror du menar personen noll. Det är noll som är i parachuten. Jag säger ingenting, min kamera är felvänd. Jag vet inte vem som var. Nej, det där var ju riktigt gay sätt att dö. Gillar du mitt chat? Du sköt mitt chat, väldigt, väldigt konstigt beteende. Nej, för det ja, måste vara tag. Nej. Kolla! Du får inte mig. Du har han. Nej, vad gör du? Ja, det gör man bara hela tiden. Ni får ut av varandra, men tar inte livet av varandra. Men jag pratar konstigt och då ska jag dö. Ja, du kan inte skjuta mot en beväpnad militär. Det är med förrädare. Det betyder att jag håller på dina andetag. Det är biblioteket. Jag kör mig av mirch. Traitor. Are you a traitor, det kan jag läsa. Oh my god. Oh my god. Hallå. Ah, Jesus. Werewolf is really quiet. Suspicious. Wrong again. Verkar bli bra med de flesta.